inte säga så mycket om teknik och sånt så får ni heller fråga mig om det efteråt utan jag ska heller berätta om den här serien som visar här till största del består av. Men först vill jag tacka för att jag har fått möjlighet att ställa ut här. Det är en fantastiskt fin lokal och väldigt spännande att ställa ut samma spännet. Jag syns att det blev väldigt fint ihop. Men här kommer mitt tal då. Entitled är en serie med 30 målerier, även om bara 23 stycken är med här. Alla har samma format och alla är gjorda med samma metod. Det är en slumpmässig mängd spackel som är placerat på en slumpmässig plats på ytan av bilden. Och så pressar jag spacklet ner med en skiva tills det når en djup på 6 mm. Så uttrycket uppstår då i skärningspunkten mellan slump och materialens egenskaper när det pressas ut och när det torkar. Och valet av metod för tillverkningen. Alla bilder är relativt lika, men ändå är var och en distinkt unik. Som vi människor. Så vad är unikt? För egentligen är allt som existerar unikt. Ingenting kan finnas på två platser samtidigt. Så även massproducerade saker som mjölkkartonger och blyertspennor eller mobiltelefoner är unika på sätt och vis. För att tala om grässtrån och stenar och snöflingor. Men till skillnad från dessa så är vi människor medvetna om vår unikhet och vår individualitet. Vi är självmedvetna. Jag är intresserad i språk utifrån ett filosofiskt perspektiv. Hur kärnan i allt språk handlar om att kategorisera och dra gränser i en flytande och gränslös verklighet. De flesta ord syftar till en kategori utan någon specifik fysisk förankring i verkligheten. Som målning, måla eller målerisk. Men namn däremot, det syftar på något konkret. Något specifikt som bara finns på en plats till en tid. Något unikt och enastående. Och en titel på ett verk, det är ett slags namn. Så jag har gett min serie med målningar titeln Entitled för att sätta fokus på vad ett namn betyder. Abstrakta verk som dessa brukar ofta få namnet Untitled. Antagligen för att konstnären inte önskar att styra betraktarens upplevelse av verket. Men man kan ju argumentera då om att att inte betitlat verk ändå ger en hint om hur konstnären önskar att verk ska upplevas. Men det är inte det som är poängen här. Jag vill inte ta ifrån någon dess egen upplevelse av mina arbeten med en titel. Men min förhoppning är att det kan berika upplevelsen. För som konstnär är mina verk lite grann som barn för mig. När de är färdiga så lever de sina egna liv. Alla upplever dem på sitt eget vis. Men jag känner ändå ett visst ansvar för hur de uppfattas av andra och så därför ger jag dem gärna en titel som de kan ha med sig ut i världen. Entitled betyder både att ett verk har ett namn men också att vara berättigad. Alltså ha krav på någonting. Och man kan säga att ett namn ger dig vissa rättigheter. Och jag har gjort 30 stycken målerier i serien därför att det är 30 paragrafer i FNs deklaration om mänskliga rättigheter. Ja. Och det utgår ifrån idén att alla människor är unika och att alla därför har ett visst värde som måste beskyddas. Och i tv-serien Westworld, som handlar om robotar, jag vet inte om någon av er har sett den, men jag tyckte den var jättebra. Och de robotarna ser ut och fungerar precis som människor, så får en av dem frågan vad som har värde. Och då svarar roboten det som är oersättligt. Vår unikhet, att vi inte är utbytbara, det ger oss värde. Men hur mycket är vi värda? Vi vill ju inte sätta ett pris på människor. Vi tänker att slaveri det är förbjudet och det är inte längre lov att sätta pris på människor på det sättet. Men om vi med värde menar pengar, och det är det verktyg som vi oftast använder för att mäta värde, så är det ändå stor skillnad på människor i hur mycket pengar de har skrivna i sitt namn. Måleri handlar på många sätt om spelet mellan yta och djup. Och vi tänker på ytan i en bild som tvådimensionell. Men tvådimensionalitet, eller det tvådimensionella, är egentligen en matematisk konstruktion. Ingenting i den fysiska verkligheten är fullständigt tvådimensionellt. Så man kan som ett slags tankeexperiment se på det tvådimensionella som ett tvärsnitt genom rummet.
Och då kan man också tänka på ytan på en målning och uppfatta den som ett tvärsnitt av ett potentiellt tredimensionellt rum. Och på det viset kan man se för sig att man, om man la alla mina målningar i serien in till varann, så ville de mörka formerna i dem bli som, fungera som utsnitt i en större tredimensionell form. Och det är en poäng. FNs deklaration beskriver olika rättigheter som man anser att alla människor har. Och vissa minimumkrav som man kan ställa. Men varför? Hur kommer det sig att vi som unika människor har ett värde? Vilken underliggande rättighet ger legitimitet åt alla de 30 olika rättigheterna i FNs deklaration? Och man kanske kan beskriva de 30 paragraferna som skivor utsnitt i en större grundläggande doktrin. På samma vis som med mina målningar. För trots att vi är olika och alla de värden som är tillskrivna av vårt namn är högst varierande, så vill vi inte tänka på varann att någon är värd mer än någon annan. Vi är alla oersättliga. Så min slutsats är att vi alla är lika mycket värda. Så grundlaget för de mänskliga rättigheterna är, om man slår samman alla de 30 paragraferna, alla människors lika värde. Men då blir också problemet med de mänskliga rättigheterna synligt. För idag framstår de som fullt kompatibla med hur stora skillnader som helst i ekonomiska villkor mellan människor. De mänskliga rättigheterna sätter en undergräns för vad vi kan kräva, men ingen övre. Och som jag ser det då, så strider detta mot den grundläggande idén till varför man ska ha mänskliga rättigheter överhuvudtaget. Nämligen att vi är alla lika mycket värda. Så vi borde alla ha lika möjligheter att förverkliga oss själva. Inte bara som en abstrakt idé, utan rent konkret. Så det är avslutningen, och hur det skulle kunna genomföras så har jag skrivit en liten text om det häftet som ligger där ute, som heter Tre texter. Och den kan man få gratis, och där har vi skrivit hur man eventuellt utopiskt skulle kunna lösa det. Tusen tack för mig!